iSensis LBP3310 är en kompakt laserskrivare med hög hastighet som passar hektiska kontor. Hög kvalitet, effektiv energi och avancerad pappershantering. LBP3310 klarar 26 sidor per minut med 2400x600 dpi. Ingen uppvärmningstid innebär en första utskrift på bara 6,5 sekunder. I viloläge förbrukar skrivaren bara 4 watt. CAPT, Canon Advanced Printing Technology, ger snabb bearbetning, maximala prestanda och har ett lättanvänt grafiskt gränssnitt. Automatisk dubbelsidig utskrift med LBP3310 minskar papperskostnaderna och dokumenten får ett proffsigt utseende. Med nätverkskort som tillval delar du enkelt LBP3310 med andra i ditt nätverk. I Canons Allt-i-ett-kassett finns både toner, trumma och rengöringsenhet. Underhållet blir minimalt och skrivaren så gott som ny vid kassettbyte.